Det blir testa lite nu. Och är det någonting som inte funkar så gissa gärna ifrån. Hallå Tommy. Jag vet inte. Jag tror... Exakt det hade nog Kakan sagt. Fungerar. Hör ni spelljudet nu? Jag kunde ju prova att i och för sig allt genom att inte gå live och bara recorda, men det är så mycket godare när ni hör. Ja, men det är bra. Då prövar vi lite Stålmannen igen. Stålmannen är ju fint. Eller? Hallå kyckling, tjena Whisper. Det här spelet vill jag varva en vacker dag. Det är Runa förresten, det här... Lagoon, i Lagoon har man long range om man jämför med det här. Det här är nog det spelet med kortast range jag någonsin har spelat, tror jag. Oj! Men för fan. Alltså du kan... Man kan sitta på fienden och ändå inte träffa. Det är jättekonstigt. Ja, nej, det är helt sjukt. Tjena, Genomist. Men ikväll är planen att vi ska spela bland annat Djungelboken till Super Nintendo, tror jag. Som Dozer har önskat. Var fan kom han ifrån? Och sen kan det bli lite andra från listan. Jag har inga större planer för ikväll mer än att bli full egentligen. Och hoppas på minimalt strul. Men som sagt, inga garantier, så man vet, streamen kan ju krascha när som helst. Svettiga bossar i det här spelet. Oj! Ja, det är lika bra. Hur går det med dig, Rune? Läste på Discord där att det inte hade gått så bra. Hoppas det är på bättringsvägen. Full med farsan Baloo, ja. Korven, här har vi ju Susanne med. Hallå Susanne. Välkommen hit. Aj! Va? Det här spelet är... Det är svårt. Det är ett sånt spel som man inte vill sluta spela av någon konstig anledning. Jäkligt märkligt. 15 dagars nykterist. Fy fan, det låter inte bra för själen, Rune. Men du börjar bli friskare varje dag. Men det är ju skönt att höra i alla fall. Tjena Corbus. Är det för Tobbe? Köping. En annan del av Köping. Fan då. Oh, den där vill vi ha. Nej! Just jag, den cirklar bara två gånger, sen försvinner skiten. Men nu har det ju gått dåligt redan med att vi har förlorat.
Jag har ju kommit till tågbanan och där tar det tvärstopp på den jäkla bossen. Det är det som är problemet. Vill jag ha det där? Ja, det vill jag. Och så är det upgradesen som jag inte förstår mig på riktigt. Den här banan var väl, gick väl ut på att rädda barnen, var det inte det? Ja. Den här takten borde... Ja, men det låter bra, Runa. Det satsar vi på då. Satsar vi på... Kyckling har ju satt ribban nu. Efter gårdagens fina stream. Alltså, du har ju lite att ta igen. Kyckling visade vad skåpet skulle stå igår. Ja, riktigt bra jobbat, kyckling. Det gick som sagt, det gick bra när så Runa bara lämnade streamen, så gick det fint. Pungboxningarna med. Nej. Nej men, kom igen. Ja, där. Uff. Kom igen när den blir en sida under 106. Värd eftersom delas det båda med skit. Superman är riktigt jäkla snabb ändå. Nu är det dåligt, nu har jag dött två gånger innan vi kommer ens fram hit. Bästa runen vi hade var ju en gång när jag inte dog en enda gång hit. Aj! Nu ska vi prova att kampa den här lite. Eller prova så här och fly, tror jag. Det var nog den taktik jag trodde var. Man kändes bäst. Man fegar så här. Hoppas att... Uff, nej, en bomb! Fan med. Skit! Skålmannen alltså. Sluta kasta bomber. Det kommer ju osynk. Va? Va? Nej! Hur mycket tål han egentligen? Där! Yes, det är första gången någonsin vi klarar han. Uff.
Superman halts train. Lois Lane hostage. Oj, oj, oj. Tjena Jonas, välkommen. Hallå Rusbyggen. Det blir mangoipa ikväll, det blir det nog. Korvus mangoipa och vin tror jag det blir. Hur många banor är det vi sa? Det är 5 levels. Då borde man se. Första leveln skit, den andra boss. Tredje. Det här kan vara sista. Superman 64. Superman 64 har vi redan spelat på stream, Rusbyggen. Beerman valde det en gång. Men ja, det var riktigt jäkla uselt. Superman på Master System absolut bättre. Vad fan är det där? Uff. Nu är det ju outforskat territorium, det här är inte bra. Nu vet jag ju ingenting. Och så har vi, är det här sista livet med, det är ju inte bra. Då behöver vi hitta grejer. Då behöver vi hitta typ liv, kan man flyga upp här? Där finns det ingenting, så det är ingen vits att gå upp där. Ska vi hoppa ner i någon av dem? Oh, där var inte grejer. Nu ska man bara lyckas ta sig upp. Klar Zelda 2 för tredje gången. Fan vad sweet Rusbyggen, det är... det är bra jobbat. Jag har klarat Zelda 2 en gång. Det gjorde vi här på stream i höstas. Men det är inget spel jag någonsin kommer försöka speedrunna. Uff, här är det mycket skit. Nej, är det där boss? Vad är det där? Uff! Nej, han droppade liv. Uff, det där behöver vi. Hur skjuter jag han? Det här är någon boss. Nej, han har... Han blir nog odödlig. Eller? Och så skjuter han såklart osynliga skott. Oj! Få in någon träff. Oh, dör jag? Uff. Okej, vad ska vi göra nu? Nej, det var bana 4 det där. Lois in Space Rocket. Ett jäkla gnäll på spelet innan du spelade. Ja, det var det. Men det här är mycket, mycket bättre än vad Batman på Master System var i alla fall. Klara spelet utan att ha lampa. Oh, fy fasiken, det är... Då har du spelat det några gånger, Rusbyggen.
Grymt. Okej, så det här är sista banan. Går de där och döda? Ja, det går nog. Aj! Oh, vi fick ett continue där i alla fall. Nu har jag inga skott kvar. Skiter det att gå in? Vad är det här? Liv är bra. Jag vet vi det finns liv där. Uff, den där vill jag ha. Oh. De attackerna är ju bra. Man hoppat så här. Han. Ska vi ens hit eller skulle vi... Aj, aj, aj. Vad är det här? Oj! Vad är det händer? Är det en osynlig boss här? Är det den bossen? Eller vad är det där? Jag har inte bankkaka! Hallå Dozer, den jävla tok. 500 bits, hur fan du är galen. Tack så jättemycket för bitsen då, så. Och välkommen. Men det här måste det vara något fel. Han kan ju inte skada. Måste man ha skotten här kanske? Det var ingen som hade det var ingen som hade spelat det här, va? Hur är det med Dozer? Ligger du bara och klämmer på din nya Super Nintendo? Gör den skada på? Nej. Jag vet inte om vi ska vara där. Känns ju som det var någonting med den där. Kolla läget runt här. Ja, oh, men för fan. Aj! Nej! Ändå 18 minuter tar det bara, okej. Okay. Spelat Mighty Max. Ah, Mighty Max på Super Nintendo. Jag minns ju Mighty Max leksakerna och det var en tv-serie med, var det inte det? Jo. Ja, hur är spelet? Jag tror jag har hyrt spelet en gång när jag var liten. Men jag är inte helt hundra. Man är väl han Max som springer runt, har jag för mig.
Har han inte typ vit t-shirt eller något sånt där? Den kan vi också få lite. Mickey Mouse Campaign var fan inte så dåligt ändå. Det var ganska trevligt. Det borde vi spela någon mer gång. Försöka varva. Kom vi inte ganska långt på det? Mighty Max, finns inte det också på Mega Drive Endoser? Men din jävla skitbind. Okej, men ja, fan vad gött att det blir progress här idag ändå. Vi vet inte vad man ska göra. Det måste ju ha varit sista bossen av något slag det där. Ja. Eller någon förboss eller något. Vi kan pröva lite. Planen är i alla fall att vi ska spela... Vi ska spela ditt djungelboken ikväll, Dozer. Om det går sig till. Så efter vi kan pröva, efter jag dör Game Over här nu så kan vi pröva Super Nintendo också. Ibland spelar jag vanliga icke-toppspel. Ska du streama du dina speedruns, Rusbyggen? Det måste man ju absolut in och glo på i så fall. Tänk om spelet är så jäkla orättvist att man måste ha skotten där på sista bossen. Och så funderar jag på hur mycket poäng är det man behöver för att få extra liv. Det känns ju helt random när vi får det. Om grejen, taktiken är att man ska farma fiender liksom. Jag har ju fan ingen manual till det här, så... Streamen ligger på hyllan just nu. Okej, då spelar. Att ha tid kan du göra. Det kan ju vara bra alltså, att recorda det också för egen del. Och se, lära dig av dina egna... Av din egna genomspelning. Strax över en och en halv timme, fy fan, det är helt sjukt. Det är imponerande. Boxa han i röven. Solmannen kan han. Aj! Subway.
Aj! Och så missar jag den där igen. Kommer den här upp? Ja, men nu får det här vara dåligt. Så, nu är det perfekt. Jävlar vad långt han kastar bomben. Nu får vi hoppas att bossen var lika snäll som sist. Nej. Nej, det var han inte. Och så hoppade. Fy fan. Varför ska inte han despawna denna gången? Hela bombkastarna är ju livsfarliga nu. Nej. Nej. Ja, det hade varit jäkligt kaxigt, rusbyggen. Hur får vi dem att despawna, funderar jag på. Och kan man spara de itemsen där? Så att man kan springa och hämta dem sen, eller försvinner de? Efter man har triggat igång bossen. Nu är den liksom... Aj, där ser du Runa hur jävla nära man måste stå för att kunna träffa. Där ja. Okej, nu går det bättre i alla fall. Han har bara dött en gång här. Jag vet faktiskt inte. Aj, den där skulle vi gärna haft. Taktiken är kanske skita i mest möjliga fiender. Fast å andra sidan, de kan ju droppa items och liv. Risken att de dödar den är ju... Aj, var det instant death på? Ja. Vet vi det? Kanske gå in sånt F eller så. Tänk lite på, vad heter det NES-spelet där man boxar så får massa update. Hallå, Hivan och Gollebolle. Välkomna. Ja, det här är ganska bra faktiskt, Hivan, tror det eller ej. Det är i alla fall jävligt beroendeframkallande.
har jag märkt. Vart var det vi triggade igång bossen? Var det var jag. Fan, en öl hade suttit fint. Oj, vad gör han nu? Ingen inte skjuter sina. Nej, okej, okay, nu börjar han. Ah, nu börjar han balla ur. Han dog så lätt, den där jävla laserskåpen verkar ju ta. Chatterhand, exakt, Golleballe. Chatterhand är ju trevligt. Chatterhand är jäkligt svårt. Men det är så jäkla coolt. Best score. Okej. Nej, låt mig flyga in där. Det är de där skotten jag funderar på om vi måste spara på. Uff, den där vill vi jättegärna ha. Nej, men det är så! Skitfiende. Men har jag inte kvar de skotten heller. Hallå, grus! Mr. Krycklehult. Så, nu ska vi ha senap igen. Skandaler. Gina missade en riktig scandal beauty. Här funderar jag på nu om man måste försöka döda allt och hoppas på att det ska droppa sådana där. Nu ska vi överleva. Där har vi... Aj! Men för fan! Liv hade varit fint. Nu ska vi se om vi kan skada den här nu när vi har skott. Nej. Vad ska man göra på den här? Någon som vet. Senapskingen, ja. Är det någon som vet vad vi ska göra på den här? Så tar jag jättegärna emot lite hjälp. Det är ju någonting här vi ska göra.
Men det finns ju inget annat ställe att gå till. Jag har ju varit överallt nu. Jag kan inte slå sönder de skotten. Hallå Webe, välkommen. Ja, jag behöver hjälp nu Webe. Jag vet inte vad jag ska göra. Oj, där TP, där är vi oss någonstans. Jag har ingen aning om hur det där hände. Okej, vi får börja här. Fan. Jag har ingen aning om vad som hände. Uff, här är det mycket skit. Mycket konsollag. Det där vill vi ha. Tack. Vad är det där? Yes, han dog. Nu då? Nej, ännu mer sån här skit. Jag kan inte hjälpa här. Men hur... Det är samma skit här. Jag trodde det där var bossen. Såg ut som någon jävla Mother Brain nästan. Det är en till sån där teleport-tv i alla fall. När bilden kommer fram på skärmen. Då skadar ju de där mig. Nu ska jag typ hoppa. Ja, okej. Okay. Game completed! Där vet vi! Åh, ett GG på Stålmannen. Congratulations, Superman! You have rescued Lois Lane and destroyed the starship. Oj, det där var oförväntat GG. Kolla Lois Lane. You're a real hero. Now play the game on a higher difficulty, ja. Så trevligt. Åh, oh, vackert. Åh, oh, tack för GG, rospiggen, doser och golle.
Då så. Då vet vi att det går att varva det här spelet. Ja, Ivan. Det får vi lösa någon gång. Sunsoft? Det är Sunsoft som har... Det är Sunsoft som har gjort det här. Congratulations. Han ser ju jäklig hunkig ut. Ah, loopar sluten bara. Ah, tack för GG Jonas. Och tack för GG kycklingmat och VB. People of Earth are forever in your debt. Konstig plott. Eller, vad var plotten? Lois Lane har kidnappats av Brainiac. Domedagsstjärnan kretsar runt jorden. De värsta motståndare Superman någonsin mötte lösa. Kan man tänka sig en större utmaning för The Man of Steel? Hans värmesyn och kraften i hans superslag? Frågetecken. Väldigt märklig översättning. Håll på länge med det här. Jag är lite osäker. Inte så länge då. 1 timme och 40 minuter. Vi spelade väl 1 timme sist, gjorde inte det. Men då tar en genomspelning på Easy typ 20 minuter om man lyckas varva det. Superman. Precis 1 timme och 3 minuter spelade vi sist. Jag såg Rosbyggen, jag ska runda av här snart också. Så blir det stream ikväll.